Hej, jag ska visa hur du kan använda Teams som elev. Och jag sitter på en Apple-dator, en Mac-dator. Så först ska jag visa hur man inte ska göra. För att det vanligaste är att man använder Teams genom sin webbläsare. Och det funkar inte om man använder webbläsaren Safari som jag har igång här. Så jag ska visa först hur man kan göra. Om jag tar en ny flik här och så skriver jag office.com. Och nu ska jag logga in med ett elevkonto här. Johan elev. Så här använder du din adress som elev. Och den brukar börja på ett E och sen ska det vara EDU och sådär. Så den adressen som man använder när du loggar in på din dator använder du även när du ska logga in på office.com. Kan man spara lösenord om man vill. Då kommer man in till sitt Office 365 som ligger online här. Och väljer man Teams här då. Ser ut så här. Och då ser man när man kommer hit. Då funkar inte Teams på Safari. Men det ska komma snart, lovar de. Men då kan man ladda ner en app istället. Och det tycker jag du ska göra om du sitter på en Mac-dator. Och jag har redan gjort det och installerat. Och det ser ut så här. Så här ser det ut och nu är jag inloggad som elev här, Johan elev. Och här vid har man då alla Teams som man är med i. Och du kan inte själv gå med i Teams som elev utan din lärare måste lägga till dig i respektive team för en kurs. Så här har vi olika aktiviteter. Just nu så ser man bara att man har fått lite uppgifter i svenska och att läraren Fredrik, det vill säga jag då, har lagt till den här eleven i tre olika kurser. Man kan gå in i chatten och skriva. Så här skulle jag kunna skriva till min lärare då. Ny chatt. Då skriver vi till stavar rätt. Fredrik Johansson. Tjena. Hittar inte uppgiften i Teams. Kan du hjälpa mig? Så, och då skickas det till den här läraren då. Här kan man också skicka meddelanden till andra elever och sånt också. Man kan ha videos, konferens och telefonkonferens, vad man nu vill göra. Att tänka på är att det här dyker inte upp som en notis hos varken elever eller lärare om man skickar i chatten eller om man skickar meddelande i konversationer som jag ska visa sen. Så det kan vara bra att skicka ett mejl istället. För det är inte 100% att läraren får det här om det är lite brådskande och sådär. Eller skicka ett sms eller vad man nu vill göra. Så det, här är aktiviteter, det är vad som har hänt. Här är chatten och här har vi alla teamen som du är med i. Då. Här nere kan man boka möten, det synkar med din kalender. Här finns filer som du har, det är kopplat till din OneDrive. Och här ligger alla uppgifter som du har. Då. En jädra massa uppgifter. Som där datumet har förfallit på. Så vi kan gå in i team och titta här. Så vi tar webbutveckling till exempel. Ser det ut så här. Och här har man lite flikar in i den här kursen. Så en heter konversationer. Här dyker nya uppgifter upp. Och uppgifter får man notiser om. Så om din lärare lägger upp en ny uppgift, till exempel miniprojekt här, så får du ett liten notis om det, om du har appen i din telefon eller om du tillåter notiser på din dator eller så. Sen har vi filer och här hamnar alla filerna som man lägger i konversationer eller laddar upp direkt här i. Klassanteckningsbok, den används inte i just den här kursen. Men i till exempel ämnen som språk och sånt så brukar det vara bra att kunna göra det. Då kan man göra alla sina anteckningar där i. Läraren kan ladda upp anteckningar som den gör där i också. Jättebra verktyg. Och sen i uppgifter ligger uppgifterna som läraren har lagt upp. Och här kan man välja vilken vy man vill ha. Man har den här eller den här som är veckovis då kan man se. Men det visar bara för den här kursen så att jag föredrar den här där man ser alla uppgifterna listade så här som man kan göra. Så vi kan gå in och titta på en uppgift här och kan vi se den här som heter JS eller Dom och Kako kan vi ta. Så då har vi rubriken här på uppgiften, förfall och datum på
Poäng får man inte. Och sen här har vi själva uppgiften. Och här kan man då lägga till sitt eget arbete. Så man tittar på uppgiften först. Så den här uppgiften är gjord i Google Documents. Så det ser ut så här. Här finns det en föreläsning som man kan titta på. Klicka på YouTube-föreläsning. Hallå, idag ska vi fördjupa åt... Och så är det jag som pratar där också. Roligt. Dubbelhöra med. Så här kan man titta på föreläsningen. Där visar jag, går igenom hur man skriver Java-kod till exempel. Här finns lite länkar och en uppgift vad man ska göra står här vid. Kraven här och sen lite inlämning och ska lämnas in genom att laddas upp på Teams. Så går vi tillbaka till den här. Så om jag nu vill lämna in en uppgift här, då klickar jag på lägg till arbete. Och här kan jag välja att skapa en ny fil eller jag kan lägga in en länk till något jag har gjort eller ladda upp en fil som jag har på min dator. Så vi kan ta och ladda upp en fil från min enhet. Nu har jag ingen textfil här så jag kan ladda upp en mp3-fil. Så att ni har gjort någon muntlig framställning hemma eller något sånt där och spelat in det så skulle man kunna ladda upp det så här. Så tar jag öppna så ligger filen där och sen kan jag lämna in. Då står det lämna in sent men i just den här kursen så kan man lämna in uppgifterna även efter inlämningsdatumet. Det väljer läraren själv att sätta. Går det att lämna in efter inlämning eller inte? Det beror på lite vad det är för typ av uppgifter och så. Så trycker jag på lämna in sent. Och så får man en rolig animation. Fick en glass. Sådär ja. Och då står det när den lämnas in. Datum och allting sånt. Och är det så att uppgiften inte är godkänd så kan läraren ge feedback. Och sen skicka tillbaka uppgiften så man får komplettera. Och sånt det också gör i det här. Så tillbaka. Och då ser ni ändrats här. Inlämnad står det. Jättebra. Och sen har vi, ja, vi har flera olika teams här då. Här kan man ha teams till lite olika saker. Det behöver ju inte bara vara kurser. Det skulle kunna vara teams till elevrådet om du är med i elevrådet. Eller till klassen för att informera klassen om olika saker. Sådär. Så det kan vara olika syften med ett team. Och här kan man också hämta appen om man vill. Och det är mobilapp. Men enklast är om du har antingen... en iPhone eller en Android att gå in i Google Play eller App Store och ladda ner appen där. Och de är gratis att ladda ner. Och så loggar du bara in precis som vanligt i den här appen. Och då kan du också få notiser i mobilen om det kommer nya uppgifter och sådär. Så kan man säga funkar Teams. Det finns flera andra funktioner man kan använda och sånt. Men det här är liksom grunden i det. Tack så mycket för att ni lyssnade. Hej!